Tjena, tjena! Simon Galle här i kantvindens hemland Drenthe i norra Holland. Idag tänkte jag snacka lite grann om intervaller och att göra intervaller utomhus. För många är det ganska naturligt att man river av dem på hometrainern eller testcykeln som de flesta intervallprotokoll är avsedda för ursprungligen. Men för många så är det inte så jäkla kul när det är schysst väder att gå ner i källaren och stirra på en tejpbit som man har satt på väggen, alternativt klockan. Och då är det kanske lite trevligare att sticka ut och göra dem. Det som det kärvar till sig för många är korta intervallprotokoll. Som till exempel Tabatas 20 sekunder arbete, hårt arbete och 10 sekunder vila. Där skiter sig oftast eftersom det räcker med en korsning där det kommer en bil eller en sväng där man måste frihjula lite extra för att det liksom ska bli knas av alltihopa. Så mitt tips för 20-10 intervaller då till exempel är att man väljer en bana, ett varv. Här har jag valt ut hemma banan för min holländska klubb. Varvet tar i runda slängar en minut om man håller skapligt tempo. Dessutom består den av två långsidor och två kortsidor. Så i det här fallet är det idealt för Tabata. Kör med andra ord full gas på långsidorna, vila på kortsidorna. Och den är ganska enkel rent tekniskt. Nu ser inte alla som har en avlyst GP-bana där hemma. Och det är okej. Ofta så finns det något bilfritt kvarter eller gammalt industriområde eller något annat där det liksom finns ett tajt varv. Och kör man högervarv så går det nästan alltid bra. Sen finns det ett annat koncept som har blivit ganska populärt på senare tid. 30 sekunders spurter med typ 4,5 minut vila. Återigen, att spurta all out är... Att spurta all out och kolla på klockan, det funkar inte. Antingen så blir det en jäkligt dålig spurt eller så cyklar man in i någonting. Så vad jag brukar göra är att jag återigen mäter ut någonting. Till exempel vet jag att skylten här bortom någonstans, finns det en vägskylt. Från korsning som ligger 400 meter bak. Spurtar jag mellan den korsningen och vägskylten. Allt jag har, då tar det prick 30 sekunder. Och det går alltid att hitta och det är lätt att räkna ut också med vägstoppar och så vidare. Men det är bra att ha ett mål att sikta på just när man liksom ska gå all out, så att man verkligen just går all out och inte bara har en ungefärlig målpunkt. Så, det var det jag hade att komma med. Jag hoppas ni fått lite uppslag för att kunna köra korta intervaller utomhus och för all del även långa intervaller. Nu tar jag själv och kör 5 stycken spurter till. Vila slut. Tjena mors.